allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi, alltså jag är så taggad, testa nya foundationen ifrån Hiccup. Hiccup har alltså släppt en ny foundation som heter The Wonder Base och det är en stick foundation. Ni vet ju hur otroligt mycket jag och väldigt många andra älskar deras stick blush och bronzers i de här. Och det här ska tydligen vara någonting minst lika bra. Det kommer i 12 stycken färger. Sex stycken varma, 6 stycken kalla. Det är samma förpackning som foundationen, tänkte jag säga. Det här är foundationen, samma förpackning som blush och bronzers. Och det här är den mörkaste färgen. 12 färger tycker jag är ett bra start för en foundation line. Hiccup är ett stort företag men de är inte enorma, så att jag tycker att de har gjort en bra, i alla fall visuell, vad ska man säga, det man har sett hittills. Jag har fått hem de här ifrån Hiccup och I'm very excited about it. Hade jag inte fått hem dem hade jag absolut köpt dem. Utöver det så har de släppt 3 stycken borstar. Vi kan ta ut de här ur tillsammans. Det är en lite hårdare kabuki. Den här heter Flat Contour. Den blir säkert jättebra till contour. Ska vi se här. Sen har vi en mindre pensel. Den här tror jag att jag kommer att älska. Det här är deras angled concealer. Så den går jättebra in så här. Också lite mer kompakt. De här är också lite så här glansiga. Lite annorlunda mot deras vanliga. Och jag tyckte att jag såg på hemsidan att de här hette typ lite så här laxborsta som ska vara lite lyxigare. Och den här heter då Flat Kabuki som ska vara bra att borsta in. Så jag kommer såklart att använda de här i dagens test. Utöver det kommer ni också få se hur mitt smink ser ut. Paketet har kommit nu på förmiddagen, så den är redan snart lunch. Så ni kommer kanske få ett wear test på 6-7 timmar idag. Men jag vill att ni ska få den här videon så fort som möjligt. Så ja, de här ser jäkligt lovande ut. Utöver det så är foundationen ganska billig. Om inte jag missminner mig så är det 259 kronor, men det kommer stå här i bild. Och de har också släppt ett nytt blush i den här släppet. Och det är deras Wonderstick då, samma formula som de har på de andra. Och den här heter Cherry Cola. Och den tänker jag ju såklart att vi såklart applicerar idag. Oh, mörk och härlig. De har inte haft någon lite mörkare. Så det ska vi testa, men det tar vi när vi kommer till dess. Jag har inte förberett min hud speciellt mycket. Jag ska återfukta den nu. Jag gjorde min hudvårdsrutin men det var i morse. Så jag tar bara, det här är ett labsample från ett annat märke som jag verkligen tyckte om. Och det är som ett litet så här serum som är återfuktande. Och alltså det är lite som en priming serum typ. Återfuktande och lystergivande. Så det tänker jag nu då smacka på huden lite så att den får lite extra återfuktning. Innan basen. Jag är ju torr för er som inte vet det. Och om du aldrig har varit på min kanal tidigare, välkommen, wow. Jag heter Margareta och jag testar smink året runt. Och just nu så börjar adventskalendrar runt hörnet. Så ni har säkert sett mitt ansikte i det sammanhanget i alla fall. Jag tänker innan vi börjar att vi ska swatcha de här. Och vi har alltså en varm och en kall för varje steg. Och det är alltså 1-6. Så det är 12 foundation allt som allt. Jag tror att vi börjar på de mörkaste. Vanligtvis brukar inte jag köpa alla färgerna utan köpa några färger runt där jag är. Men nu har jag ju fått de här från Hiccup. Det här är alltså den varma, jag kommer swatcha den här borta. Varma nummer 6, den är mörk. Jag hade gärna sett ett steg mörkare på den här. Men jag tycker att det är ett riktigt, riktigt bra, vad ska man säga, första släpp. För att det viktigaste när det kommer till inkludering är ju också att färgerna är regelbundet mörkare. Så att jag hoppas att det finns en bra shade range. Och det tycker jag att det ser ut som på bilderna. Så här, det är en varm 6V, är alltså en varm goding. Vad ska jag lägga alla de här kartongerna då? På marken, det är standard. Det här är den kallare i 6. Ja, den är mycket kallare. Jättefina, rika färger. Jag har ju sminkat otroligt mycket människor i mina dagar eftersom jag är makeupartist i botten. Och det där är 2 stycken riktigt fina. Det här är ingen fulltäckande foundation heller, så det kommer inte att vara svårt tror jag att hitta din färg om du inte är mycket mörkare än det här. Det här är alltså 5V, den heter Almond. Jag sa inte namnen på den första men det kanske ni vill veta. Den första heter Walnut. Och sen är det Espresso. Och det här är Almond. Almond brukar i regel vara en ganska ljus färg. Alltså jag har många foundations hemma hos mig som heter Almond som jag kan ha. Den där kan ju inte jag ha. Det här är Amber som är den kalla. Jättefina undertoner. Här har man verkligen lyckats med undertonerna tycker jag. Oj oj, jag slängde iväg den på marken. Ska jag ta upp den på en gång? Oh, så att den ligger i ordning. Jättefina undertoner hittills. Vi fortsätter med 4W. Ska se här. Den var ju riktigt. Den här kommer vara jättefin som bronzer på mig.
Det ska jag komma ihåg. Den här heter Golden och det är 4V. Sen har vi 4C då, som förhoppningsvis är kallare. Jag tycker att det är fin värme och kyla i dem. Inget överdrivet åt något håll, vilket jag tycker om, för då kommer det också passa fler. Det här är Cool Honey. Jag lägger den här precis bredvid. Den är varmare än vad jag trodde att den skulle vara. Den här är inte jättekall, men den är ju definitivt kallare än sin 4 kompis. Vi hoppar över till 3V. Och någonstans här nu tror jag att min färg kommer att börja vara. Jag gissar att nu när jag har varit i solen ganska mycket och så i sommar, att jag kanske är en 2. Vi börjar här då. Det här är alltså 3V som heter Buff. Fin. Jag tror kanske till och med att jag skulle kunna ha en 3a. Nu när jag har så himla mycket bränna på kroppen. Men vi får se. Sen har vi Ivory 3C. De är väldigt lika. Ser ni vad lika? De bländar typ ihop till en. Jag upplever absolut att den här är lite kallare. Men inte mycket. Så där har vi en väldigt lik. Det blir också mer likt ju ljusare du kommer. Eftersom en ljus hudton har så himla mycket vitt pigment i sig. Det här är Natural 2V. Den är inte jättemycket ljusare, men jag tror att det här är nog ungefär där jag ligger på en daglig basis, men den är kanske lite ljus för mig nu. Sen tar vi Champagne 2C. Också kallare, men inte lika mycket skillnad. Om ni ser hur mycket skillnad det är på det här, kom ihåg också att det kommer, eftersom det här inte är mina färger, så kommer ju färgen att, alltså skillnaden att ses mycket mer än de som börjar bli mina. Men den är definitivt kallare. Och sen har vi då de två ljusaste. Det här är 1W. Den här heter Cotton. Ja, den är väldigt ljus. Det gillar jag. Whoop! Släng dem framför dig bara, Margarita. Och sen då, den sista heter då alltså 1C. Ska vi se här. Jag mördar alla kartongerna som att de aldrig... Oj, den är kall. Den matchar förpackningen. Okej, ska se här om den har plats. Oj, den är väldigt kall och ljus. Det här är någonting som är svårt att hitta på marknaden, ska jag säga. Så här har ni då alla färger från mörkast 6V hela vägen till den ljusaste. Det här är vad jag kallar en bra mix. Inkludering handlar helt enkelt om att man inte struntar i varken de ljusare eller de mörkare, utan man har lika många cross the board. Det enda spontana klagomålet som jag har är att jag hade önskat två färger till här som var ytterligare mörka, men jag förstår också varför man har gjort som man har gjort. Varje färg man formulerar i en foundation är en helt ny formula, och sen ska man matcha formulan i sig. Så det är svårt att göra många färger som helst, för det är väldigt, väldigt dyrt. Jag kan också säga det att de här är gjorda i Taiwan, för er som bryr er om det. Men det är alltså från det svenska märket Hiccup. Okej, har ni sett allt ni behöver av det? Då tar vi bort och ser. Jag tror att jag kommer vara, jag tror att jag kommer blanda 2V och 3C faktiskt, tror jag, eftersom jag ändå har alla färgerna. Hade jag bara valt en enda färg till mig själv, då tror jag att jag hade valt 2V, för att jag tror att den kommer passa mig under längst period utav året. De här ljusaste kommer jag aldrig behöva använda, men de här och de här är allihopa i mitt spektra. Jag har också en neutral underton, men jag har ganska mycket rodnad i huden, så man kan tro att jag har en kall underton. Sen när solbrännan kommer fram så blir alla liksom lite brunare, och då tror man att man är varmare, men jag har en neutral underton. Låt mig torka av och sen kör vi. Okej, jag börjar här med att lägga lite grann utav Ivory 3C. Jag tycker inte att den är jättekall. Den enda som var jättekall tycker jag var den allra ljusaste. Sen kommer jag också blanda in lite grann utav 2V. Hur mycket eller lite man vill ha av en stick foundation tycker jag är väldigt svårt att avgöra. Den här känns väldigt, väldigt lätt, och jag gillar ju ändå lite mer täckning, så jag tar ganska mycket. Jag börjar med den stora kabuken då, som heter 501 Flat Kabuki, och jobbar in den här i huden. Och jag kan säga det rakt upp och ner att jag gillar ju Hiccups penslar väldigt mycket. Jag har rekommenderat dem i många år, alltså ända sedan jag startade min kanal egentligen, ända sedan Hiccup släppte sitt classic set egentligen. Gud vad lätt den är att blända. Jag skulle säga att den har en ganska naturlig finish, lystrig mer än matt. Ofta, väldigt ofta också, som det gäller på
vad heter det, krämprodukter. De har liksom lyster. Nu hade jag också ganska mycket egen lyster i huden eftersom jag hade återfuktat precis. Jag vill att man ska komma ihåg det. Man ser mer här i pannan där jag inte har lika torr hud. Men ser ni vad lätt den här bländar? Den bländar jättefint. För sakens skull också så tror jag att jag tar ett sånt här som ett bronzer idag. Jag tror att jag tar Golden 4V. Och lägger som en bronzer. Den här är ju varm så det är ju inte. Den är väldigt lik truffle. Alltså bronzerfärgen som jag vanligtvis brukar använda. Och jag kommer då använda, vad är jag nu la den? Den som heter contour. Och jag lägger den på alla ställen där jag vill ha lite mer. Ja men jag vill att jag ska se lite mer solbränd ut helt enkelt. Jag skulle säga att de är mediumtäckande. Lystergivande eller mer åt den naturliga finishen. Och med naturlig så menar jag, ni vet, inte det där matta, för det är vi inte naturligt. Och inte heller, ni vet, det där super lystriga som jag inne, som jag själv tycker så himla mycket om. Den här penseln tycker jag jättemycket om. Jag föredrog nog den här framför kabuken, för den här var lite mer hårt packad. Så man kan vara, ja, man kan få både lite högre täckning men också lite mer kontroll över att den inte är lika stor. Oj, oj, oj. Jättefin finish. Som sagt, medium täckande, ni ser ju. Lite utav min rodnad pika fram. Den hade inte täckt typ så. Ja, men du vet. Om jag hade haft en gammal finne, du vet, så här, där det är rött och sånt. Sånt hade den inte täckt. Men personligen så har inte jag något problem med att sånt pikar igenom. Så väldigt, ja, väldigt fint. Jag tar också en utav de ljusaste. Det här är cotton. I ett W och lägger, jag la inte upp så mycket produkt runt mina ögon, men jag använder den här idag som en concealer och lite highlighter mitt på näsan. Och sen så tar jag då den lilla penseln till det. Alltså spontant så hade inte jag kanske använt en sån här typ av krämprodukt som concealer, för att det är liksom en krämprodukt och de, vad ska man säga, sätter sig inte på samma sätt. Så oddsen att den kommer lägga sig i mina underögon är stora. Och jag vill bara säga det att sen när ni får ett litet wear test så vet ni om att det inte är något konstigt att det sker. Den var jättefin som en highlightande färg på mig. Som sagt, ni ser ju här att den har inte svinhög täckning liksom. Jag blandar ihop allting med första penseln sen, kabukin. Så att allt matchar. Ni ser ju då det här i 4K. Förhoppningsvis om ni tittar på en dator eller så. Eller på en TV. Jag skulle säga medium täckande. Lätt att applicera. Otroligt krämig. Kommer se väldigt fin ut på väldigt många. Om du är väldigt oljig så rekommenderar jag dig varmt att sätta den här ordentligt. Jag kommer sätta den lite grann. För att annars så kommer den att flytta sig alldeles för mycket. Hade inte nödvändigtvis använt det som en concealer. Jag är inte heller säker på att de på något sätt rekommenderar att göra det. Jag tänker bara att jag ändå kör på det när vi ändå testar den här, om man ska säga. Men den är verkligen jättefin. Vad tycker ni själva? Som sagt, även om jag har starka lampor på mig, när jag är så här nära så borde ni verkligen se varenda liten por och varenda liten, ja men ni vet, varenda litet snatcheroo. Jag gillar verkligen de nya penslarna. Superfina, men det är ju inte heller någon chock, för Hiccup är ju extremt duktiga på penslar. Jag tänker nu innan jag kattar och gör klart sminket så tar jag Cherry Cola. Och det här är då deras blush. Jag kommer att ta den stora kabuken som jag använde och göra så här, för att jag är lite rädd att den här är väldigt pigmenterad. Ja, det var ju bra att jag gjorde så. Och oj vad kall och härlig på mig. Den här kommer vara så fin. Oj, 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 på en mörkare hudton. För att den här är verkligen en sån som nästan ser lite lila ut på mig. Och det är fint, såklart. Men det är liksom något extra speciellt när man har en lite mörkare hudton. Jag går in med en annan pensel som inte hade blushet på sig och bländar kanterna. Man ser sådär kall ut. Det tycker jag är himla, lite såhär wintrig. Lite kall. Like it. Inget snack om att formulan på de här är fantastiska.
Jag måste också säga att formulan på foundation-sticket, och det är nog meningen med tanke på att de har samma förpackning och så, är väldigt, väldigt lik hur lätt krämbronsen och blushen jobbas in i huden. Okej, okay, jag kommer sätta mina underögon lite grann under ögonen. Jag kommer sätta något lite ögonsmink och så. Och sen så ska vi se hur allt ser ut när det är färdigt. Och sen får ni följa med under dagen. Voila! Nu är sminket klart. Jag gjorde bara en jätteenkel sminkning med min egen ögonskuggspalett. 'Cause I'm a little bit of a hurry. Ja. Jag är helt färdig, basen ser jättefin ut. Jag har som sagt satt då här och precis på näsan. Annars ingenting mer. Sen har jag inget mer rouge, jag skiter i highlighter och så. Så vi ser hur lystig den är. Jag sprider jättelite fix plus framförallt runt ögonen. För att typ sätta ner pudret lite. Men det är ju ingen setting spray. Så den kommer liksom inte få sminket att hålla längre. Bara se lite mjukare ut runt pudret eftersom jag inte pudrar allting. Så ser det alltså ut, vi får helt enkelt se. Jag tänker att jag klipper in ett litet klipp här nu när jag swatchar alla också på armen så ni kan se dem bredvid varandra. Och sen så ska vi se hur den här håller resten av dagen. Okej, så här har vi dem då. Det är alltså 6V, 6C, 5V, 5C, 4V, 4C, 3V, 3C, 2V, 2C, 1V och 1. C. Och som ni ser så är ju 1C otroligt kall. Så den där kommer bli en favorit hos The Girlies som är skit bleka. Som jag har varit, alltså ni ser ju hur blek jag är på armen, alltså under armen liksom. Jag är inte långt ifrån där. Och är kalla i undertonen, de kommer älska den. Så här ser ni den. Helt enkelt. Den färgerna. Så här ser sminket ut ungefär 2 timmar in i det här lilla wear testet. Den enda skillnaden egentligen tycker jag själv är att jag tycker att den har lagt sig lite mer under ögonen. Det var ju som jag sa förväntat. Och att mitt läppstift har åkt bort lite grann. Om ni undrar vad det är för läppstift så är det också mitt eget läppstift tillsammans med LO Cosmetics. Kan ta lite nytt nu, jag ska iväg. Carefree. Och som sagt, det är också det jag har på ögon skuggan. Så om ni vill köpa något från min kollektion så kan jag länka det här nedanför. För att de finns såklart fortfarande att köpa. Tills de är slut. Så är det. Det är det jag har på mig. 2 timmar in. Basen ser riktigt vass ut. Måste jag säga. Jag höll på att glömma bort att ni kanske ville ha en liten check-in i naturligt ljus. Det är ingen sol ute idag utan det är ganska molnigt. Men därför så tror jag att ni ser sminket extra bra. Som ni ser har det lagt sig lite under ögonen. Det har gått ungefär 6 timmar sedan jag spelade in basen. Läppen är borta som ni ser. Jag har ätit för en stund sedan så det är borta. Annars ser ni hur basen ser ut. Alltså jag är lystrig men jag är inte oljig. Blushet är så himla fint. Ni ser ju vad naturligt det ser ut i riktigt ljus. Nej men det ser jättebra ut. Spontant skulle jag kanske haft en lite mörkare färg idag. Nu när jag ser det i naturligt ljus. Men hela dagen är redan gått så det spelar väl ingen roll. Men så här ser den i alla fall ut. Och det här är framkameran på min telefon. Det är lättast för mig att ge er en update här uppe. Men ni ser den har inte direkt lagt sig lite grann i fina linjer och sånt här. Men jag har inte satt den så jag är liksom inte någon chockad över det. Men det ser bra ut tycker jag. Jag ska försöka hålla ut typ 2 timmar till. Jag måste filma lite mer när jag går och lägger mig idag. Så därför måste jag snart tvätta bort sminket. Men jag ska försöka förbereda och göra, du vet, hålla ut så länge jag kan. Så ni kommer få en sista check-in nerifrån sminkrummet. Och då är det efter ungefär 7 eller 8 timmar. Men det ser riktigt vass ut. Hej allesammans! Alltså gud, jag ser ut som 7 svåra år. Håret står åt alla håll. Och det är för att jag kan ha somnat i soffan. Så vi får väl se om det finns några bevis av det på mitt ansikte. Jag har nu haft Hiccups nya foundation stick på mig i lite över... Vad är klockan någonstans? Jag har ju flyttat den. Jag lär mig aldrig vad jag har ställt den. Där borta. Lite över 9 timmar. Och det var ett längre wear test än vad jag tänkte. Och som vanligt då så är det ju 4K som ni borde se. Jag måste också ha en spegel för att annars så ser inte jag själv vad det är som gäller. Oj, vilken skitig spegel. Vad ska jag kunna se i den? Ingenting, tänker ni. Vad ska jag titta på? Här har jag en till. Hallå, spegeln! Okej. Det har absolut släppt lite grann runt näsa. Det har lagt sig ganska mycket under ögonen. Men jag säger samma sak som jag sa i videon om det är några där hemma som sitter och snabbspolar. Det här är inte en concealerformula, en krämformula på det här sättet som Hiccup har helt enkelt inte möjligheten att sitta skitfint under ögonen liksom.
sminket också klarat för lite här. Jag tror jag sovit på den här sidan, tror jag. Det känns mest så. Men generellt, blushet sitter kvar. Alla de mörkare partierna där jag hade en mörkare färg sitter också jättefint kvar. Jag ska ta av lite på näsan och, eller hakan och näsan. Jag har väl antagligen, ni vet, så här som jag gör. Men generellt så ser den riktigt vass ut för att ha gått över 9 timmar. Alltså det måste jag verkligen säga. Någonting annat som jag egentligen inte hade tänkt ta upp, men jag tänkte på direkt när jag filmade den här idag, och nu har jag fortsatt lite så. De här är så sjukt lika Kaja Cosmetics BB-stick. Alltså jag vill inte alltid jämföra, du vet, influensmärken och så, men det är faktiskt på en nivå där jag kände att ni kommer fan halshugga mig om jag inte nämner det nu. Så jag tänkte att jag senare i veckan faktiskt skulle göra ett wear test, kanske på typ TikTok eller shorts eller Instagram eller några av mina stories. Jag vet inte, jag vet aldrig någonting där vi kan se skillnaden. Men den är otroligt fin. För priset så tycker jag att det här är en helt otrolig produkt. Jag vill också säga det, om inte jag har nämnt i den här videon, att den här 8 grams produkt är ganska mycket för en sån här typ av produkt. Så jag tycker att priset är bra, förpackningen är bra, färgerna var bra, den sitter ju onekligen väldigt fint på min torra hud. Så jag får säga att det här är en stor tumme upp, och det gör mig så himla glad. Jag älskar ju Hiccup, så det är alltid roligt när märken som man tycker mycket om verkligen gör någonting helt sinnessjukt bra. Jag vill också bara passa på att säga att om penslarna, hejdå, jag slänger saker på golvet och i papperskorgen, den nya rosa går rakt i papperskorgen, det här är jättefint för övrigt. Min spontana tanke är, den lilla jäken älskar, den här tror jag att jag kommer använda riktigt mycket. Den här heter alltså 502. Jag gillade verkligen contour brushen. Den fin, mjuk, lätt att använda. Jag tycker att den här är lite för flimsig. Men jag måste också medge att det här är inte min favorit typ av kabuki borste. Jag föredrar de här som är lite rundade. Ni vet att jag älskar flares, både den som är lite rundad, som heter round kabuki tror jag, och den som är lite snedställd. De har den här typen av vibe på spadrona. Men jag använder sällan en sån här flat top kabuki. Så det är inget konstigt att jag inte älskar den. Men jag tycker mycket om den. Jag är helt övertygad om att jag kommer använda den. Och till krämprodukter så är alla tre jättebra. Jag tycker också att de är snygga och härliga. Och ja, jag gillar de här från Hiccup väldigt, väldigt mycket. Så generellt så får den här släppet 10 utav 10 poäng. Tack snälla Hiccup att jag fick alla färger utav er, så att jag faktiskt kunde avgöra åt er allihopa. Jag ska definitivt omfördela de färgerna som jag bara har swatchat och sånt idag till lite så här vänner och bekanta och så, så att de inte kommer till waste. Och så behåller jag en hög till mig själv givetvis, för att de här kommer jag använda mycket tror jag. Superroligt släpp. Jag ser fram emot att höra era tankar nere i kommentarsfältet. Vad tycker ni, ser den fin ut? Är ni sugna? Är ni taggade? Vad tycker ni om färgerna? Och vill ni ha en sån här liten video där jag testar Hiccups på ena sidan och Kajas BB-stick på den andra, säg till, jag fixar det i veckan i så fall. I promise you. Och sen vill jag bara säga tack för att titta idag. Glöm inte bort att prenumerera på kanalen. Och missa nu inte när adventskalendersäsongen är igång. Det vill ni verkligen inte missa. Så syns jag snart. Mwah!